Argumenterande text. Debattartikel. Ett argument är en åsikt för din tes. Ett motargument är en åsikt mot din tes. Att argumentera är att föra fram sin åsikt i ett ämne. Ett annat ord för åsikt är tes. Exempel. Insändare. Aningslösa föräldrar gör ungdomarna en björntjänst. Aningslösa och flummiga föräldrar gör sina ungdomar en stor otjänst om de låter dem bo gratis hemma. Hur ska ungdomar någonsin lära sig pengars värde om de vid unga år får vänja sig vid en alldeles för hög privat konsumtion? Jag är övertygad om att många förhållanden spricker på grund av ekonomin. När ungdomarna bildar familj blir de missnöjda över att deras ekonomiska resurser inte räcker till den konsumtionsnivå de fått vänja sig vid. Idag får inga ungdomar någon ekonomisk uppfostran, varken hemma eller i skolan. Ändå vet man ju att kunskap om ekonomi är viktigt för att man ska må bra. Dessutom kan ungdomarna i framtiden bli ordentligt skuldsatta om de har för mycket pengar att röra sig med. Ungdomar som arbetar och bor hemma men inte betalar för sig är de verkligt rika i samhället. För vem som förvärvsarbetar har 8000-9000 kronor att göra sig av med på privat konsumtion. Det är förskräckligt tråkigt att behöva ta pengar från ungdomarna, men gör det i alla fall. För deras egen skull. Sätt in pengarna på banken och spara dem till den dagen kommer då de ska bilda familj. Jag tycker det är självklart att ungdomar ska betala för sig. Lär ungdomarna ekonomi. Beskrivning av insändaren. Rubrik som sammanfattar tesen, åsikten. Åsikten presenteras, föräldrar gör sina ungdomar en otjänst om de låter dem bo gratis. Argument 1. Ungdomar lär sig inte pengars värde om de vänjer sig vid för hög privat konsumtion. Argument 2. Förhållanden spricker på grund av att ekonomin inte räcker till den konsumtionsnivån ungdomarna fått vänja sig vid. Bakgrund. Idag får ungdomar ingen ekonomisk uppfostran. Argument 3. Ungdomar kan i framtiden bli skuldsatta. Argument 4. Nästan ingen som förvärvsarbetar har 8000-9000 över. Uppmaning. Ta pengar från ungdomarna och sätt in dem på banken. Avslutas med åsikten. Kommentar till insändaren. Som du säkert märkte fanns det inga motargument i exempeltexten. Det beror på att det är en insändare till en tidning och dessa är kortare än debattartikel som du ska skriva. De är dock uppbyggda i stort sett på samma vis. Dags att ha en åsikt. Dags att skriva. Börja med en bakgrund till ditt ämne. Ta dina samhällskunskapslektioner till hjälp. Sedan skriver du din tes, din åsikt. Nu ska du skriva ett av dina svagaste argument. Det starkaste ska du ha sist. Du bör ha 3 argument. Bemöt alla dina argument med ett motargument, det vill säga sådant som din motståndare skulle kunna tycka. Avsluta med en sammanfattning eller en uppmaning eller en fråga. Ämne att skriva om, statsskick. Tänk igenom din åsikt noga. Vad tycker du egentligen? Anteckna dina argument innan du börjar skriva. Använd bara dina starkaste argument. Tänk på vem du skriver för. Olika argument biter olika bra på olika människor. Visa respekt för dina åsiktsmotståndare, det vill säga de som inte tycker som du. Dags att börja. 1. Rubrik. Här sammanfattar du din tes, åsikt. 2. Tesen, åsikten, presenteras mer ingående än i rubriken. 3. Argument 1. 4. Motargument 1. 5. Argument 2. 6. Motargument 2. 7. Ditt starkaste argument kommer här. 8. Eventuellt motargument. 9. Avslutning, sammanfattning, uppmaning eller fråga. Du bestämmer.